Som småbarnsmamma vet jag hur tufft det kan vara att få in träningen i vardagen. Tillsammans med din bebis så kan du träna riktigt effektivt och jag kommer visa några övningar som du och din bebis kan träna tillsammans. Emma, du är ju småbarnsförälder. Hur går det med din träning just nu? Ja, den kommer ju lite i kläm måste jag säga. Samtidigt som att livet verkligen är ett träningspass och springa i trappan efter den här och jaga, bära, lyfta. Mm. Men vet du vad? Då tycker jag att jag ska visa dig några övningar som du kan göra tillsammans med Edith. Ja. Så första övningen är bara vända Edith mot dig. Cool. Ta ett stadigt tag. Rulla bak axlarna, få en stolt hållning. Härifrån bara pressa upp mot taket. Raka armar. Och sen bromsa på vägen ner. Och här vill vi då involvera mycket axlar, armar, bröst och även kår. Och bromsa. Du pressar ner fötterna i golvet så får du bra stöd. Mm. Härifrån nu så vill jag att du lyfter höften så högt upp du kan mot taket. Spänn rumpan ordentligt. Och sen bromsa på vägen ner. Och vänd övningen innan du hamnar i golvet. Kom ner mot Edith och försök att ge henne en liten puss. Det kan vara svårt ibland. Och pressa ifrån. Förutom rena styrkeövningar så är ett bra sätt att träna tillsammans att ge sig ut i friska luften, busa, leka ihop. Det är både hälsosamt och roligt både för barn och vuxna. Lycka till med din träning!